Vet ni, i nästan ett år har jag gått runt med den här. Light is the new black är då originalversionen av Ljus är det nya svarta som vi har som periodens bok just nu. Den här boken har jag burit med mig på alla mina resor runt om i världen under ett år. Den är så sprängfylld med så många bra saker. Som ni ser här, jag viker hörn och håller på. För det finns så mycket bra som jag vill komma tillbaka till. Den här tjejen, Rebecca Campbell, hon skriver på ett magiskt sätt så här smarta, korta kapitel på ett par sidor som är sprängfyllda med fördjupning i ett ämne som kan ge mig någonting just där och då. Och en övning, och ett citat, och någonting annat vettigt. Jag vet inte hur hon får plats med så mycket på så kort tid eller på så kort plats. Men den här är verkligen någonting att leva med länge.